Nu kör vi. Nu kör vi. Go! Jag tar det! Nej, kom tillbaka! Nej, jag har två stycken på mig. Jag kommer dö. Nej! Jo. Det är du och jag, David. Och sen har vi, vad står det? X-Star. X-Star, okej, okay, Star. Vi kan kalla dig Star. Star. För att det ska vara enkelt och bra. Kom igen, Star. Ja, då kör vi älven för att det var verkligen typ det enda som fanns. Ja. Det var alltså, vi bara, men vi vill inte köra älven. Och så var det bara älven, så fanns det en som hette Music. Mm. Tänkte, då tar vi den. Så stod vi och väntade jättelänge, det kom aldrig in någon. Nej. Fast det kom in någon med melonskin sen, det var ju bra. Ja, det var rätt coolt. Men det var liksom bara vi tre. Jag har än så länge pilbåge och en slime wand. Slime wand. Och en zombie i arslet. Usch. Där vill man inte ha en zombie. Nej. Men ska... ska vi köra samma taktik då? Ja. Att jag kör pickaxe igen. Det tycker jag. För nu har jag diamanter igen. Yay. Men kan han förgås eller? Och det var man kompis då. Ta bäxer du. Yes, tar vi lucky block här i taket. Och det blev... Oh, enderpearls. Varsågod. Åh, tack. Jag fick en sköld, men jag vill inte ha den. Nej, jag tycker det suger. Så. Då gör jag... Ah, hård! Nej, men oj. Men jag vill inte ha den, sa jag ju. Då börjar vi här. Vi behöver tre. Jag har tre. Hi, Kim Power. Hi. Sebastiania här. Hello. Hello. How are you? Länder och allt det där. Oh, marvelous. Would you like some scones? No, thank you. Pickaxe. Som den. Jag blir jättesur, bara, no thank you. Ni är inte sur. Jag gjorde lite mat här så, det kan... som är bra är med älven, det är att det gömmer sig två järnblockar där. Så finns det ett järnblockar där nere kanske. Aha. Tror jag, titta bara. Jag tänkte fixa lite tre. Så jag går ner. Äta mat. Har du ingen mat? Nej, jo, jag har 12 bröder kom på nu. 12! Bra, yeah. Perfekt! Så nu försöker jag gömma mig här, för nu har jag 3 järnblock. Oj! Och jag tänker inte vara barnvakt åt den där. Nej, vi sköter oss själva och varandra. Jo, precis! Vad behöver du för... Oj, huddladi. Vad behöver du för armor? Ska se, alldeles strax. Du har en chestplate. Jag behöver... Nej, jag behöver chestplate. Jaha, då försöker jag göra 2 stycken här då. Ja, nu drar jag extra upp. Bara en till så kan jag göra en chestplate till dig. En i vilken ingott? Eller järn? Eller? En järngård ingott. Okej, okay, en jag järnare. Kan, jag kan smälta en. Yes, vi ska se. Har, du har tagit den där nere? Ja, jag har tagit alla 3 i huset. Aha. Alltså jag är så nervös. Ja, vad blir det här? Alltså minsta lilla snedsteg så är det ju kört. Jo. Nu har jag täppt igen hålet där nere. Jag kan täppa igen det här uppe också. Nu gör någon sig illa här. All right. Så då har en chestplate. Ja, det är vår lilla kompis som gjorde sig illa. Här. Jag har ju det jag behöver egentligen så att... Ja, alltså jag har massa potions. Så vill du ha? Ja, jag vill ha någon så här. Sån där, ja, precis, någon elak jäkel. Mm, sen har du en bra här. Okej, okay. Snill. Mm, det blir bra. Ja. Då är jag redo. Ja, men det vill jag med då. Då drar vi. Liskigt. Jag tar slowness pil på mig ifall. Men vi har inte varit ner i grottan så varför just inte? Just det. The growth though. Apple. Du får gärna ta lite mer trä så jag får trä och så. Ja, jag kan fixa det. Det är kirra jag ser det. Tack ska du ha. Fixa lite trä. Egentligen skulle vi kunna ta oss upp i träden och sen, för det finns ju lucky blocks där också på typ taket och så. Det som är bra med den här kartan är att man kan hålla sig upp i träden och på så sätt överleva lite längre. Ja. Men det som är dåligt med kartan är att man aldrig träffar på någon, för alla är gömda, alla gömmer sig bara. Så, oj, alltså behöver du något mer nu eller? För jag är så rich alltså. Jag har 6 diamanter. Hjälm! Behöver du en hjälm? Hjälm ska vara trevligt. Ska jag komma ner med... Jag vill gärna ha trä alltså. Ja. Oh! Ska bara göra en sån här, vänta. Swip. Tack så bra. Och sen ska jag sutta en sån där på dig. Du vill ha hjälm, sa du. Mm, tack. Så jag tycker vi går upp på taket. Jo. Men jag vill bara ha lite bygga med. Men du fick en stack av mig. Ja, ah, där! Oj! Huddladdy! Kim är ju helt knasig. Så, då kör vi! Hej! Yes. Jag kan vara snäll mot dig här. Nej, okej, okay, jag skiter i att vara snäll mot dig då. Kan du bara
så, jag ska vara snäll mot dig. Här, tar de här och sen får du den här också. Ja, det är bra. Jag gav honom alla mina hjärnor, 6 hjärnor och 1 diamant. Snull. Jag är snull. Jag rår ju om mina lagkamrater så länge de inte är elaka liksom. Ja, snull. Så, du är uppe och röjer alltså. Jag är uppe med tuppen. Okej. Och så, och så, och så. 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 Där, hej David. Hej sen, jag ska gå över här. Vi ska se, det tredje tar vi en. Ja, ska vi fortsätta ta Lucky Box? Ja! Okej. Kan finnas något coolt runt här. Ja, man vet ju aldrig, annars får man ju bara skäll om man inte tar Lucky Box. Jag tänkte jag skulle komma och hjälpa med han hoppa ner här. Ja, jag ramlar ner så jag kommer upp igen. Jag vill ha pilbåge! Pulbuge! Jag blev förbannad. Jag vågar inte! Han är lyskig! Nu är jag här uppe, så vi ser om vi kan träffa den där jäkeln. Oj, jag dödade den! Oh yeah! Men jag vet inte vart den där... Där är den! Pro skill, skill power! Ja, oh, det är jag det. Vart är damen? Jag var tvungen att hoppa ner och så. Ja, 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 ja. Jag har nämligen en slime wand. Jag åt, men det hände ingenting. Ja, men... Oh, nu hörde på trädet på decayar här. Det är så här, Kim. Ja. Jag går över till nästa ö. Jag står och väntar på trädet som är på andra ön. Det finns 2 öar bredvid mig, så... Ja, det som är åt andra hållet du går nu. Ditåt, ja. Hej, hej. Där är du, ja. Okej, då kommer jag. Yes! Y! Den där... Hö! Bara ett sketet stensvärd. Har våran star, han har bara... Eller hon, den sak, alltså. Det är alltid så svårt att veta. Ja, det går inte att veta. Nej. Så om man inte vill säga hen så får man väl bara nöja sig med att välja någon, ja. Någonting helt enkelt. Jag fick lite verktyg och så. Jo. Då kan du få en sån... Om du står stilla nu, Star. Nej, men du förstår, alltså... Där, så får du en yxa där ifall du vill ha. Ta den du. Det är svårt. Varför? Att kommunicera med varandra så man kan inte förstå alla gånger. Nej. Så är det bara. Jag tror att det är dött här. Ja, men jag ville bara ha lite... Göttegött! Ja, jag vet. Men jag tänkte bara om man skulle försöka fortsätta så fort som möjligt. Ja, jag har pilbåge till dig. Har du? Mm, så vi går upp i trädet. Fan vad lite i näsan. Ah, vad gör du? Tjö. Vad hände? Jag fick en järnblock. Jaha! Där ligger den, ja. Jag glömde lägga den ner den här så. Så, sen kan du få... Ta spektrum där då. Jaha. Jag har 9 hjärnor. Ska jag ge det till våran kompadre? 9 hjärnor där? Ja. Ja, jag har gjort det. Why not? Där. Så tar vi ett lucky block här uppe. Och vad får vi då? Vi får en apple pen. Nej! Nej, det får vi inte. Vi fick faktiskt en skitdålig wand. En där borta är någon. En osynlighets wand, det kan du få där. Jo, du ska få en sån här också om du kommer upp här. Så jag? Där. Men en sån, jag använder liksom aldrig dem. Nej! Jag är inget stort fan av dem. Nej, nu börjar jag bli fullt här i min hotbar. Ja, precis, jag är helt fullt med grejer. Ja, men i alla fall, ön närmast oss här har jag inte sett någon, men den andra, är det 2 stycken? Alltså den efter den som är bredvid oss, ja, ja, hej. Okay. Så... Ja, där, ja, precis, nu ser jag dem. Ska vi ta oss dit? Ja. Vi tar trädvägen. Okej. Okay. Frågan är då om vi skulle hoppa ner här. Sen, om vi skulle gräva oss in här. Och överraska lite. Mm, jag tror att den personen i fråga vet nu att vi är här. Ja. Synd om den hade missat det liksom. Se, nu har vi ett hål rätt ner här. Och den har gjort en shield wand. Aha. Så Star verkar gå över till andra sidan. Ser här du har vi personen i fråga. Ja, precis. För jag skulle kunna skjuta, fast det är ju bara Spectre Arrow. Var det väl. Ja, nej, ta inget sånt. Ska vi se om vi kan... Alla 3 står här och trycker liksom, det är så dumt. Jag gräver mig lite längre in. Se om vi kan hitta en... Där... Jag är så nervös! Ja, nu är den utanför där. Mm, det är 2 stycken där. Och den som var här inne har ingen aning om vart... Den flydde väl ut då? Ja. De är nere och enchantar grejer där, det just ser jag. Just det, precis. Nu kommer den på sidan, ser du? Nu kommer den upp till taket. Nej, jag ser inte. Okej. Där! Okej. Okay. Jag kommer upp. Där uppe. Där. Kja! Jag har en eld där.
Fick den va? Nej, den trillade, den tog shieldwand där nere. Ah. Jag försökte slå den med, vet du, eldgrejen. Ja, för det är så här, vi vill ju ha den shieldwanden. Ja. Nu tror jag, nu kallar han in hela. Nu är alla tre där nere. Oh, du är där nere, eller? Nej, eller ja, nästan. Där är du, okej, jag ser det. Jag kommer nu. Oj, oj. Okej, jag jolar och tar en sån här. Sån. Ja. Så. Ifall de kommer här så har jag en splash potion att sätta på dem. Oh, jag är så nervös nu. Nu kommer de upp för trappan och gör den här. Yes, yes. Då slår vi oss in här då. Okej. Okay. Oh. Så, men nu är vi i trappen. Men det är ingen där än. Men det är folk utanför, såg jag. I ungefär våran höjd, som är uppe på trädet kanske. Hmm. Alltså jag blir så här, varför blir jag så nervös av att spela Minecraft liksom? Men det är nervös ju, när det är, det är ju spännande. Black Islands. Jag ser inte vart någon av dem är. Så att jag tror att de har stuckit iväg. Jag ser lammet lite längre bort. Ja, okej, jag tänkte att de gjorde som vi och hukade oss. Ja. Men den vi har med oss verkar ju följa efter i alla fall. De har fixat lite. Vi kan ge en lite mer järnblock här. Alltså han har ju fått hur mycket som helst. Han har 9 järnare. Man behöver. Man håller yxa, men hallå kära du. Här får du ett sånt. Ska vi gå över? Hur gör vi? De står ju där och väntar. Det är ju läskigt med 3 stycken. Ja, de har lava där så man vill ju inte enderpärla sig över heller. Nej, och det är folk i mitten. Alltså det är väldigt många kvar. Ja, det är faktiskt det. Det är skitmånga kvar när jag kollar på listan. Och jag är så nervös. Det kommer inte hålla där. Jag bara tog min sån här potion. Ja. Jag går ner i grottan och kollar. Här var det mörkt, så här har de tagit allt. Förutom ett järnblock, det kan jag ta. Mm. Jag skulle inte ha något emot guld som man kan göra guld. Oj. Guldpräpple, skulle jag säga. Det vore trevligt. Det finns guld i sjön här, tror jag. Ja, det gjorde det. Den tar vi. Ja, då behöver vi bara äpple. Ja. Du får 6M, ska vi teama och Kimmy Power? Nej, timma. Timma var det visst. Ok. Ok. Nej, du, det är inte så, men kör ditt spill. Nu, du skyttetid. Hej, vet du ska du få guldet där då? Tack ska du ha, då får jag hoppas att jag stöter på ett äpple. Ja, våran polare drar upp och crafta någonting. Ska vi gå och titta vad det finns för möjligheter? Jag behöver lite om ny mat snart. De är 2 stycken, eller åtminstone 3 måste de ju vara så. Det är vi är enda laget som är 3. Jaha, då är deras kompis dött då. Mm, det är 2 där, men de står och tittar åt oss, ja, så de. Och de har byggt liksom fort som du ser. Ja, så vi skiter i dem. Ja, jag tycker att vi väntar med dem. Jag tror att de kommer bli, oj, värdiga motståndare. Så, jag råkade komma mot Zoom och allt det där. Så, Det flög ett järnblock. Hej då! Den där har ju full järnarmor där, det är bra. Men vad har du för järnyxa? Ta lite mer här. Bara ta vårt järn, herregud. Nej, det vill han inte göra. Nej. Så, då tycker jag att vi ändrar vår taktik. Nu är vi tillbaka på, inte våran ö kommer på nu, men var är det någonstans? Jag sprang upp på nästa. Jaha. Så. Men här har vi äpple. Ja, var det den jag slängde där? Yes. Kom, då går vi ner. Jag går ner och kräftar ett äpple. Det här är vi bodde. Jag är född ett äpple. Din röst. Yay, då har jag en liten sån här. Och var ska jag ha den då i frågan? Lägg den i maten där. Men herregud, vi har ju massa skräp här. Ja, som jag sa tidigare, det är jättesvårt att se vart alla är. Jag vet inte hur vi gör. Ska vi upp på taket? Ska vi upp i trädet? Ska vi till mitten ska vi? Ja. Mitten. Och då kan vi gå över till den här igen. Kom David. Okej, okay. Jag såg ett lucky block här, jag ska ta det. Okej. Okay. Han bygger upp en mur där. Ja, precis. Alltså jag kan ju skjuta dem med det här. Nej! Fuling, han såg det. Fuling! Blev förbannad. Ja, där har vi ingenting att göra egentligen. Så vi går runt igen tycker jag. Vi går över här. YOLO! Julu! Julu! Oj, de hade pil. Ja, därför ska vi sticka. Mm. Jag drar till nästa ö igen. Alltså, vi bara fram tillbaka. Ja, det är så här man får göra. Man får vara lite liksom. Ja, man får ju köra sin taktik. Huddladdy, nu tar vi lugnt här, de okay? Ja, det är inte de som var där. De har inte bytt ö, utan de här har fortfarande sin lilla fortress-ö här. Ja, I know. Du och jag har ju enderpärlor. Vi skulle ju bara kunna sätta över där. Ja, men då nämner ju våran poler, så han kan ju vara till alltså, absolut, nytta. Det är han säkert. Ja, jag känner mig trapped, men nej, nu kommer de här, okej. Ja, vi skjuter. Kapten, jag vet inte, var lite taktiska.
Nej, okay, då kör Buse. Jag ska gömma mig här inne. Nu är båda över. Jag ska se. Jag tror de väntar på att Shieldwanden ska ladda upp. Mm, det tror jag med, det skulle jag ha gjort. Så där jag har det slowness speed, vilket gör att de slår långsammare och de går långsammare också. Nu går han snart, han satsar här nu. Ja, jag tänker att jag kommer inte försöka skjuta ner dem nu, just för att jag gillar ju när det blir lite spännande också. Ja. Så, men du gör precis som du vill alltså. Han gjorde det, var ganska smart, så att han inte kan trilla ner av att bli skjuten av dig. Ja, nu skjuter de bakifrån på oss. Va, är det fler här nu? Nej, de skjuter från alla andra, ja, okay, från sitt där lilla fort. Ja. Ska bara kolla dem. Men det... där är de, ja. Gör ingenting. Oj. Han skjuter på mig. Men akta dig då, David, så kanske de vågar komma över. Så kanske vi kan komma någonstans. Jag funderar på om vi skulle enderpärla oss bakom dem. Jag undrar om alltså, våran kompis kommer förstå det. Nej, men du och jag vet det. Du och jag, Kemi. Okej, vågar du det? Ja, det gör jag. Vi... tar och kollar här på sidan. Så om vi står här ungefär. Och så suttar vi på trädet bakom där. Okej. Är du redo? Vi kör! Nu kör vi! Go! Så! Det tar jag! Nej, kom tillbaka! Jag tar den i skölden här. Oj, oj. Oj, shit, nu suttar jag en poison på mig själv. Nej, vad gör du? Kom tillbaka. Jag går in och låter poisonen åka bort först. Jag stressar här. Ja, jag förstår det, Nej, jag körde TNT, alltså. När han sprang över så körde han TNT. Jag tog med guldäpplen för jag tänker jag kommer aldrig klara det här. Är han kvar här inne eller? Ja. Nej, det var en kompis som kommer här. Var är alla? Nej, de stack fan också. Vårt anfall, det funkade inte riktigt. Men det var bra. Visst var det en bra idé? Ja. Varför dödade du den stackars hönan? Den skulle få spö bara. Jag går upp på taket. Nu kör vi. Kom nu, kompisen. Jag förstår att det kan inte vara en dans på rosor att vara med oss egentligen. Nej, alltså det är inte lätt att köra det här överhuvudtaget utan att kunna prata med varandra som vi gör nu. Här finns det en lucky block. Där är de där nere. Plus en blaze som jag ska mörda. Så. Oj, vill du ha? Varsågod. Nej, det är lugnt. Men hur gör vi? Ska vi gå ner igen då eller? Vi kikar läget vart den här personen är som kom in på våra ö. För jag såg ett rött namn där nere. Jag tror den duckar. Eller så sprang de över på nästa. Fan, den här banan är så svår. Ja, men det finns ju ändå mycket man kan göra. Oj, där. Han bygger som en liten bro där. Där nere är någon, där. Okej, det är samma lagmedlem här. Yes. Där är okej. Okej, jag fick bara luras lite här. Okej, det är vi två här inne. Ja, jag kommer. Kom bara, David. Tada. Så David blev det. En till här, Alexander. Men det var onödigt, Kim. Oj, det laggade på mig där. Det är under vattnet. Nu sprängs det. Men nej, spräng inte ner. Jag ska ta. Förlåt David, jag spränger ifrån dig. Det gör ingenting, jag tar Alexander. Nej, jag har två stycken på mig, jag kommer dö. Nej. Jo. Det kommer jag. Nej. Måste äta sig för upp livet. Var det våran kompis? Han lever ju fortfarande, men var är han? Jag vet inte. Nu sticker de. Nu springer de, ja. Yes, vi fick en! Kom igen då! Det kommer gå! Jag får aldrig tag på honom. Nej, det är jättesvårt. Och jag vet inte om han använder sin sköld. Där! Yes! We got him, Kimmy! Oj. Och nu har jag våran kompis igen. Nu har jag noll mat kvar. Alltså, jag är så... Oj. Huddeladdy! Okej. Nu måste vi bort med den, och den där vill jag verkligen ha, den där vill jag inte, okej, okay, hej. Lingering leave. Men du, nej, men jag måste... Jag har två shield wands. Ja, vad det jag letade efter, nej det är lugnt, jag trodde att det var en shield wand där i. Och så kommer kompisen och tar allting, jag bara nej, ja liksom, men det var nog lugnt. Nu är du älsklubb. Får jag ta en? Varsågod. Och jag har till och med en till. Ja, men då har vi ju till kompis. Ja. Om inte du vill ha liksom en. Jag har det. Ja, jag har den där du. Så. Och alltså jag... Nej, du vägrar ta den där. Titta bakom dig nu. Titta bakom dig, lilla vän. Bort. Nej, då tar jag tillbaka den. Jag klättrar upp på den här kylgrejen. Åh, Jonas! Vet du vad? Jag tar och kör. Vågar du verkligen det här, David? Jag vågar, jag måste våga och vinna det. Ska jag hjälpa dig med shield wand eller någonting?
För nu kollar de, nu kommer de liksom, för att nu ser de, nu skjuter han!